Man måste göra det dramatiskt. Så, allmänna förklaringen om mänskliga rättigheter från FN. 1948 skapades de här. Och det är 30 rättigheter. Så bear with me. Man gjorde det här som ett jubileum då. Ett 60-års jubileum. Så gjorde man en ny skrift och lite material om FN så för Sverige då. Den här allmänna förklaringen om mänskliga rättigheter är ju spridd till världens alla stora språk. Och för Skandinavien så var det Köpenhamn som hade ansvar att översätta till svenska då, de här rättigheterna, så det inte blir fel i översättningen. Och man antog den 10 december 1948 en allmän förklaring om mänskliga rättigheterna, alltså någon sorts internationellt ramverk för vad man vill uppnå när det gäller lagstiftning. Och innan dess så, vad heter det, fanns det ju egentligen inget starkt skydd för mänskliga rättigheter överhuvudtaget. Det här tillkom ju som ett resultat av egentligen andra världskriget, och man var så fördärvad och liksom nedslagen att en industriell modern nation som Tyskland kunde göra sådana grymheter mot sin egen befolkning. Alltså man trodde att civilisationer och civilisationers utveckling på något sätt gick hand i hand med förbättrade villkor för människor. Man såg att det behöver inte alls vara så. Så efter andra världskriget fanns det ett behov av att samla världens länder och säga nog, aldrig mer igen. Och den första krigsförbrytartribunalen, alltså den första rättegången mot krigsförbrytare, var faktiskt i Nürnberg 1948. Och det var när man ställde nazisterna inför rätta, alltså för krigsförbrytelse och brott mot mänskligheten. Det var första gången man hade sådana typ av rättegångar som man nu har haft mer och mer då. Fast grejen att de dödade ju de som hade varit dömda, det var kanske bröt lite mot de mänskliga rättigheterna ändå. Ja, fast då, jo, men då var det ju dödsstraff på, alltså lagstiftningen som valde Tyskland var dödsstraff för de här då. Men de mänskliga rättigheterna säger inte de lite emot dödsstraff? Alltså de är ju såhär, jo. Ja visst, men i det här sammanhanget så var det faktiskt så att människor som hade varit skyldiga till att nästan utplåna en hel folkgrupp. Ja, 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 och det är ett jättebra resonemang. Behåll det resonemanget, för det är precis det handlar om. När det handlar om juridik, när det handlar om juridiska straff vara en vedergällning, alltså hämnd. Ska straff vara hämnd eller ska straff vara rehabiliterande? Vad ska straff vara till för? Idag till exempel när Ryssland bryter mot mänskliga rättigheter, som de gör ganska frekvent, då inför man ekonomiska sanktioner som är straff och får dem på bättre väg. Men det är ju väldiga konflikter i världen mellan stormakterna och så. Vi kommer gå in på hela den här dynamiken. Men nu ska jag förklara själva rättigheterna bara, alltså teoretiskt, det som är viktigt där. Rättigheterna. En gemensam av dem. Alltså FN då gjorde en gemensam norm i de här rättigheterna. Den första handlar om att alla människor är födda fria och lika värde och rättigheter. Därför att man anser att människan är en förnuftsvarelse och bör handla gentemot varandra i andra gemenskap. Så frihet är viktigt i världen. Men är det så då? Är vi alla födda fria i den här världen? Nej. Och vad är frihet? Det är ju också svårt att definiera. Välja att vara god eller ond, vi kan välja, ja. Det är en frihet. Jo, men född fria och lika värde och rättigheter, det handlar om frihet som medborgare. Typ, om jag är född i Sverige, oavsett vilken situation jag är född i, så är jag ju ändå skyddad som fri enligt svensk lag. Oavsett vad jag har föräldrar och situationer, och kanske allt är åt skogen, så har jag ändå vissa friheter. Men skulle jag födas i Nordkorea till exempel, vilket inte är med i FN då, för Nordkorea är ett slutet land för sig själv, då är de inte födda fria. De har ju födda i en kommunistisk ideologi där de är tvångsinriktade på ett visst arbete, ett visst beteende och vissa saker. De har ju liksom inte frihet att välja själv sin egen bana. Men det är en ambition. Alla är ju födda fria, för att vi är förnuftsvarelser, så det har det inte varit i världens historia. Och var och en är berättigad till alla de här rättigheterna utan åtskillnad av något slag, såsom grund av ras, hudfärg, kön, språk, religion, politisk eller annan uppfattning, nationellt eller socialt ursprung, egendom, börd eller ställning i övrigt.
Och man får inte göra någon åtskillnad på rättigheter baserat på politiska, rättsliga... Jo, i den här författningen så är det så att ingen åtskillnad får göras när det gäller politiska, rättsliga eller internationell status som personen tillhör. Vad man har för politisk syn eller så vidare. Men det står ingenting här om sexuell läggning. Märk väl. Men ändå i praktiken så lägger man in sexuell läggning i artikel 2. Men det står inte uttryckligen. Och det utgör ett bekymmer. Det finns ju många länder i världen som fortfarande har väldiga, alltså har svårigheter för homosexuella till exempel. Sverige är inte ett av de länderna. Men det finns. Och då gör det här problematiskt på ett internationellt perspektiv. Var och en har rätt till liv, frihet och personlig säkerhet. Så här var man rätt till liv. Så egentligen dödsstraff tveksamt när det gäller mänskliga rättigheter. Men det finns ändå. Frågan om man kan förlora sin rätt till liv. Där. Självklart. Men det här har du som människa. Alla de här rättigheterna gäller för alla människor oavsett allting. Ja, men precis som all lagstiftning så från första början 1948 så fanns inte homosexualitet med i tankebilden överhuvudtaget då. Och det kom en bit sen dess, va? Ingen får hålla sig slaveri eller träldom. All form av slaveri och slavhandel ska vara förbjudna då. Rättighet nummer 4. Ingen får utsättas för tortyr eller grym omänsklig förnedrande behandling eller bestraffning. Man får inte tortera människor. Är det någon sån här lag på vad som händer om du gör emot det här? Om du gör emot mänskliga rättigheter så finns det olika typer av rättegångar och olika krigsförbrytare, kriminaler och så vidare som tar itu med människor som har gjort brott mot mänskliga rättigheter och de döms till fängelsestraff eller annan form av alltså bestraffning. Men på många punkter när det är hela nationer som gör någonting, då är det svårt att komma åt de nationerna. Som Ryssland till exempel, de är permanent medlem av säkerhetsrådet. De har vetorätt. Det är svårt att komma åt Ryssland. Det man gör mot Ryssland är att man bestraffar dem ekonomiskt på olika sätt. Man tror att bestraffar man ett land ekonomiskt så kommer också politiken att ändras. Men det här är ju en teori, en väg. Vägvisning så att säga. Vi har ju liksom ingen världsstat som kan garantera allt det här ändå. Var och en har rätt att överallt erkänna som en person lagens mening, alltså att man har rätt att försvara sig själv juridiskt om man då skulle vara åtalad eller brottsmisstänkt eller på annat sätt misstänkt för någonting, eller att man vill liksom driva företag eller sådana saker. Man har en röst juridiskt som man erkänns som sådan då. Alla är lika inför lagen och berättigar samma skydd av lagen utan diskriminering av något slag. Och alla är berättigade till samma skydd mot alla former av diskriminering som strider mot denna förklaring mot varje anstiftan till sådan diskriminering. Så att likhet inför lagen, du blir inte dömd olika för att du har en viss mängd pengar eller en viss social ställning, en politisk ställning. Det är i alla fall ambitionen att alla ska vara lika inför lagen. För att ifall alla inte är lika inför lagen, då finns det ingen garanti att de mänskliga rättigheterna följs då. Och då vet krigsherrar i Afrika eller Asien att förr eller senare så kommer världssamfunden att hålla dem, ta dem inför dra dem inför rättegång och rättvisa. Man vet att man kommer inte undan. Om du har gjort krigsförbrytelse finns det ingen preskriptionstid på. Så du kommer inte undan. Förr eller senare så kommer de att hitta det och ta det då. Det hände med Osama bin Laden. Det hände med Saddam Hussein. Det har hänt många olika individer, va? I världen. Artikel 8. Var en rätt till verksam hjälp från sitt lands nationella domstolar mot handlingar som kränker hans eller hennes grundläggande rättigheter enligt lag i den här författningen. Så att jag har ju som svensk medborgare och ni andra här inne har ju rätt att få hjälp av Sverige när det gäller juridiska spörsmål, både i landet och utanför. Ingen får godtyckligt anhållas, hållas fängslad eller landsförvisas. Godtyckligt är att man, när man gör någonting godtyckligt, det är utan, i det här sammanhanget utan bevisning eller man bara tar någon som man tycker att man ska ta. Om jag väljer någonting godtyckligt, då väljer jag någonting
kanske inte slumpmässigt, men jag har liksom ingen belägg för hur jag väljer någonting. Så det är det ordet godtyckligt betyder. Vad tror ni att det finns ett jättebra exempel på det här? Det är väl jättemånga som har typ blivit taget i andra länder och så blir de taget fast de inte ens har gjort något. Så ja. USA har gjort sig skyldig till brott mot det här. Det var väl en tjej som egentligen inte hade gjort något. Ja, nej, det är inte det här. USA har ju, inte i det här sammanhanget i alla fall. USA har gjort sig skyldig till det här. Men de kanske inte hade något val. Har ni hört talas om Guantanamo Bay? Ja. Guantanamo Bay är ju en krigsbas på Kuba som USA har. En liten bit av Kuba. Där man har hållit terrormisstänkta personer fängslade utan rättegång och utan brottsmisstanke annat än att de har samröre med dem. För att de kallar dem för illegala kombatanter. Alltså, i alla fall så de kallades enligt Patriot Act och George Bush. Då. Ja. Ja, och det har även varit, det har varit många människor som, det finns en dokumentärfilm om de brittiska ungdomar som, nu vet man ju inte huruvida deras berättelser stämmer eller inte, men skulle fira ett bröllop i Pakistan och blev inblandad mer och mer i det här tills dess att de hamnade på Guantanamo Bay utan att egentligen vara med i någon form av illegal, alltså terrorverksamhet då. Nej, utan, har du sett när det? Ja. Jo, det kan de få. Men det är ju också en lång process att kunna få det. För att terrorlagarna i USA gör ju omöjliggör det. Även tortyrtekniker. Ja. Ja, allt möjligt tortyr, ja. Alltså, matade de dem? Ja. Matade de dem? Ja. Det är väl inte så konstigt. Vad heter det? Maskar? Ja, men även då kan jag tänka mig att de matar dem med fläskkött och så vidare, va? Alltså, allting som man... Tänk själv, om man har en religiös övertygelse och så det värsta tortyren du kan göra då mot en människa, det är att bryta mot alla de religiösa rutinerna. Inte se till sig, vart är Mecka någonstans som du ska be, och så får man aldrig veta väderstreck och så vidare. Ja, där nere. Men jag tänkte på det här, det är samma artikel med den där. Ja. Men det är väl, alltså, då bryter väl typ ja, exakt. Bra. Deras politik, det står så här, godtyckligt landsförvisas. Om man inte har en regelrätt asylprövningsprocess enligt utlänningslagen och annan lagstiftning som är systematiskt och rigoröst, det är alla lika inför lagen, utan man bara säger skicka ut dem där nu, för nu ska vi inte ha fler människor i Sverige. Då är ju det brott mot artikel 9. Bra koppling. Då borde de hamna i fängelse. Om de bryter mot mänskligheten. Fast de har ju inte gjort det, för de har ingen maktställning att faktiskt strida. För, vi tar som ett exempel. Skulle Sverigedemokraterna få en ensam majoritet i Sverige. Men vi tar det som ett exempel. Och så inför de en lagstiftning som bryter mot den här. Alltså utlänningslag och skicka iväg folk. Då skulle Sverige få böta massor och inte få handla med vissa länder och så vidare. Ja, men nu, det scenariot är ju i alla fall inte verkligt just nu. Men jag tar det i alla fall så att det finns vissa brottsdimensioner i deras resonemang. Så. Var och en är på samma villkor berättad till en rättvis och offentlig förhandling. Jag håller på nu att hitta rättegångar för er. Rättvis och offentlig förhandling är alla... Alla har berättigat till en sån. Och det ska vara opartisk domstol i prövning av hans eller hennes rättigheter. Så att alla länder ska ha opartiska domstolar. Som prövar det opartiskt. Och vi ska gå på rättegången och prata om det med opartiskhet där. Var och en som anklagar för brott har rätt att betraktas som oskyldig till dess att hans eller hennes skuld har fastställts. Det här har vi i Sverige brutit mot flera gånger faktiskt. Vi tar bara exempel 30-åringen. Nu har jag inte hans exakta namn. Innan Mijailović blev dömd för mordet på Anna Lind, så var det ju först en 30-årig person som blev uthängd i alla medier i Sverige som skyldig till Anna Linds död. Då. Ja. Han fick inte någon vidare upprättelse
Och där gjorde Sverige sig skyldig till det här brottet. Och sen är det så här, Sverige också har gjort sig skyldig till det här med landsförvisningen. Man landsförvisade de här två egyptierna 2001 då, på godtyckliga grunder. Man lämnar ut till CIA då. Så Sverige har väldigt mycket också. Det finns massor med exempel hur Sverige har brutit mot det här när det gäller integrationspolitik och så vidare. Det kommer vi komma in på. Så, Sverige är liksom inte alls produkt. Ingen får fällas till ansvar för en gärning eller underlåtenhet som inte utgjorde ett brott enligt nationell eller internationell lag vid en tidpunkt där den begicks. Vad betyder det meningen? Nu var det snabbt där. Om det inte finns en brottsrubricering när du begår brottet, så kan du inte efterhand när brottsrubriceringen kommer bedömd för brottet. Det var ju det som var tjejen som typ blev våldtagen och som blev inte det för att de hade inte skrivit om lagen. Ja, exakt. Men det är ju rimligt, för du kan ju inte bli dömd för saker som inte är brottsliga idag i en framtid då de blir brottsliga. Det är orimligt det. Även fast man kan tycka att det är närbesläktat det va. Det får heller inte utmäta strängare straff än vad som var lämpligt för en tidpunkt då det begicks då. Ingen får utsätta för godtyckligt ingripa i frågan om privatliv, familj, hem eller korrespondens och inte heller fanga på sin heder och sitt anseende. Alltså, vi har rätt till familjeliv och integritet. Sociala myndigheter får inte gå in hur som helst i familjeliv om de inte har lagligt stöd för det. Vad var det familjeliv? Jo, men alltså... Jo, men även om du själv också. Men myndigheterna får ju inte gå in och säga så här. Ja, men du förlorar vårdnad nu över ditt barn. Och så finns det ingen som backar upp det med en utredning och med lagens stöd. Alltså, myndigheterna kan inte gå in godtyckligt och säga att nej, men nu ska du förlora vårdnad. Du ska få ensam vårdnad. Eller nu ska det här barnet bo där borta. Eller, och så vidare. Alltså, när det gäller familjer så har man ett visst skydd också då. Där. Och då kan man hänvisa till både Europakonventionen om mänskliga rättigheter. Sverige är ju ändå mån när det gäller sådana normala mål att följa den internationella lagen. Det är ju så. Artikel 30, var en har rätt att fritt förflytta sig och välja bostadsort inom varje stats gränser. Alltså, inom EU, som är ett överstatligt samarbete, så har vi alla rätt att bo var vi vill och jobba var vi vill inom EU. Och framförallt inom Sverige, men definitivt inom EU. Nu när vi är EU-medlemskap. Men i Nordkorea, ett kommunistiskt land, så blir du då tvångsförflyttad och får jobba där du blir hänvisad av staten då. Var och en har rätt att lämna varje land, även sitt eget, och återvända till sitt land. Så har det inte heller varit alla tider. Många har ju lämnat Kina till exempel och aldrig vill komma tillbaka. Och inte fått komma tillbaka heller. Under den starkaste kommunistiska perioden. Ta bara öststaterna. Jag menar, när det här skrevs, då byggdes kalla kriget upp. Då hela Östeuropa var egentligen bakom en järnridå. Och folk flydde horder över till Västberlin. Genom Checkpoint Charlie i olika sätt. Va? Det finns ju en mur där. Folk flydde över till västsidan. Men de fick aldrig komma tillbaka, om ingen som ville göra det heller. För då hade de blivit straffade och slängde i fängelse. Liksom. Men av alla världsdelar, ja. Asien, har man hört väldigt mycket på Indien, om man har hört väldigt mycket om att de bryter väldigt mycket mot mänskliga rättigheter. Nej, men man kan inte säga så, för det brott mot mänskliga rättigheter för så kommer överallt i olika omfattning. Men och det finns inte i Sverige typ än typ Ryssland. Egentligen beroende på folkmängden, så är jag inte så säker på det. Om man tittar på beroende på folkmängden, för det är många ärenden som är mindre då kanske i Sverige, och det blir en systematisk nivå i Ryssland till exempel. Så vi ska ta bort våra fördomsfulla, och jag också har sådana skygglappar och se världen för den är. Det känns ju jättesvårt att inte tycka att Nordkorea är jätte... Jo, jo. Nordkorea är ju ett extremt exempel. Det är därför det är tacksamt att ta det, va? Ja. Att det är ju det mest extrema land i hela världen liksom. Var och en har rätt att i andra länder söka och åtnyttja asyl från förföljelse. Man har alltså rätt att göra det i Sverige. Denna rätt får inte åberopas för rättsliga åtgärder som genuint grundas på icke-politiska brott. Eller gärna som strider mot Förenta Nationernas ändamål och grundsatser. Så att man har rätt att försöka stanna i ett annat land i alla fall. Var och en har rätt att vara en medborgare. Det är jätteviktigt. Alltså, vi har rätt att ha ett medborgarskap. Vi har rätt att tillhöra en stat. För är vi statslösa? Alltså... Till exempel, vi tar Afrika, och men det är bristande folkbokföring
i vissa delar av Afrika. Jag var i Tanzania till exempel. Och då sa de det att de flesta på landsbygden, ja, precis. De flesta på landsbygden i Tanzania till exempel folkbokförs aldrig. Och det får konsekvens att då går det inte att bevisa att du tillhör den tanzanianska staten. Och då går det inte att få skydd där heller. Vi säger till exempel att i Afrika eller andra delar av världen, du har inga papper, du har ingen nationalitet. Du lyckas på något mirakulöst sätt fly över Medelhavet till Europa. Och så kommer du till Europa och så får myndigheterna tag i det att du är en illegal flykting. Men det är ingen som vet, ja, men hur gammal är du? Vad heter du? Var kommer du ifrån? Vilken stat har du egentligen? Det är svårt, vart ska vi skicka tillbaka dig då? Vad då, ska vi bara ta en båt och skicka tillbaka dig över Nord? Alltså Medelhavet och släppa av dig liksom i Nordafrika. Varsågod, gå genom öknen över vind. Förstår ni att det är en svår dimension i det här? Och det är väldigt vanligt, alltså flykten över Nordafrika till med, alltså Italien och så vidare vanligt. Ja. Fråga. Jag tänkte på en fråga. Finns det någon möjlighet, alltså om man vill ändra det här, kan man lägga till någonting på det här? De här artiklarna har ju varit nu sedan 1948, men om hela världssamfundet vill det med säkerhetsråd och generalförsamlingen i flera mandatperioder så kan man ju göra tilläggskonventionen till den här. Man är inte gärna inne och ändra den här, för det här är liksom grundlagens grundlag kan man säga. Den här vill man ha kvar. Men man gör tilläggstolkningar till artiklarna. Tilläggsdokument. Och det görs hela tiden fortlöpande då. För det här är ju fullagens, eller vad som är grundlagens lag då så att säga. Man har också som fullvuxna män och kvinnor rätt att utan någon inskränkning med avseende på ras, nationalitet eller religion ingå äktenskap och bilda familj. Och man har då, man ska kunna göra det med fritt samtycke mellan varandra, ja. Nej, det finns inte uttryckt här, men ändå i världssamfundet så har man lagt tilläggsdokument och praxis och sagt att ja, men homosexuella har samma rättigheter som heterosexuella, vilket de har i Sverige och de skyddas ju av FN. Men den här är från 1948 va? Det är prat kan man säga. För att i praktiken så är det ju inte så att man har fått till någonting. Jag menar, titta på Ryssland till exempel. Jag tyckte det var väldigt modigt av XXL att göra sin reklamkampanj. Det här All Sports United, du vet den här tjejen som går på flygplatsen och alla killar försöker få henne. Men hon är inte intresserad av någon kille utan hon har en tjej på slutet och sticker iväg i en flygplan. Och där tjejen har någon rysk flagga på kinden. Så var det förut i alla fall. Nu är det samma reklamfilm fast man har tagit bort flygplaner då. Men Ryssland har ju... De har ju förbjudit all undervisning i homosexualitet. Om jag som lärare i Ryssland skulle prata om det, då skulle jag bli bötfälld, ja. Och avskedad. Förstår ni? Det är ju liksom... Ja, då åker jag ut, ja, från mitt jobb. Och jag får böta. Och kanske ännu värre konsekvenser. Men det här är en annan dimension som ni inte tänker på. Tvångsäktenskap med minderåriga. Arrangerade äktenskap bryter mot mänskliga rättigheter. Det finns hur mycket som helst i Sverige, ja. Vilken kyrka tar emot dem? Nej, men det finns massa frireligiösa samfund. Både svenska inom situationstecken, frikyrkliga, alltså sekteristiska celler. Men även de som kommer från andra länder och har det då, och bor liksom i... Ja, men det är det man har pratat om, det bristande integrationen. Att man bor i sina egna områden och så gör man som man vill själv, ja. Nej, men du får ju svårt att leva. Ja, de har inte gått så långt så att det är kriminellt att vara homosexuell. Men all form av undervisning, all form av uppmuntran, all form av försöken till att säga att det är okej är kriminellt. Ja, i praktiken... Nej, i praktiken blir det omöjligt att leva.
Det är därför man håller det hysch hysch liksom. Det kommer vi kunna titta på. Vi går vidare så hinner ni alla här. Alla har rätt att äga egendom. Både enskilt och tillsammans med andra. Ingen får godtyckligt ta från sin egendom. Det har också hänt i Ryssland att företagsledare har fått sina tillgångar nationaliserade. Staten har tagit dem bara. Pang. Och så har du ingenting mer. Här i Sverige kan man också tänka sig att när du tvångsexproprierar fastigheter, alltså du tvångslöser fastigheter och du inte gör någonting av dem, så kan det vara tänkvärt ett brott mot det här, för då är det en godtycklig fråntagande av egendomen. Och då tänker jag på Ortviken. Nu säger jag inte att det är brott mot mänskliga rättigheter, men där kommer från, alltså där bor nu då Pettersvik, så finns det vissa villaägare som har fått sina villor tvångsinlösta i protest. Det kan vara då ett brott då mot artikel 17 om man inte bygger den här hamnen. Kombiterminalen. Men, ja. Så de får ha ens egendom om de måste? Ja, enligt viss lagstiftning. Då kommer vi att titta på svensk lagstiftning. Ja. Men inte det här typ grundlag-grejslag? Jo. Det, står inte det här över det? Jo, men det står godtyckligt fråntas sin egendom. Det står inte att man aldrig får göra det. Ja. Men att du får ju kompensation då. Om Sverige måste på grund av en väg lösa in ett hus, då ska du ju få den kompensation som skulle motsvara försäljningen av huset. Och det här ibland är ju väldigt tragiska händelser. Hur menar du ibland att ett hus är mer värt än pengar? Ja, så är det. Men då går statens intresse ibland över. Och det ska vi titta på. Vi ska också, man kan också säga, det vi glömmer bort i Sverige, det är ju samers rättigheter som egentligen är ursprungsbefolkningen. Det finns många konflikter med samers rättigheter. Nästa artikel då. Alla har rätt till tankefrihet, samvetsfrihet och religionsfrihet. Så att man ska inte förbjuda någon att utöva sin religion. Det är jätteviktigt. Man har rätt till det. Man kan inte säga vad som är rätt eller fel religion. Ja, exakt. Bra, bra kopplingar. Så jag menar, det går att vrida och vända på det här som du vill. Då är det så här, det är ju väldigt stort hallå med det här med burker. Då har man pratat om, i Frankrike är det förbjudet att ha burka i en undervisningssituation. Men för mig, och då säger man det att burkerna är ju då att du inte ser eleven så att de kan, nej jag vet inte, räcka ut tungan och hålla på. Jag skulle inte, ja men alltså jag skulle inte bry mig då om det var, om alla satt med liksom Halloween-masker och vad som helst va. Det där är ju ett konstigt argument, men det finns ju. Alla har ju rätt i sin religion liksom. Men jag kan förstå resonemanget ändå till viss del liksom. Ja, du får göra vad du vill. Det känns som att det är en dålig ursäkt att de inte vill att de ska kunna få ha den religion de vill. Och egentligen, om man riktigt skulle provocera lärare och göra och piss people off liksom, då skulle man kunna säga, nu har vi inrättat en ny religion som heter mössa och kepsbärare religionen. Ja. Så och vi tror på den heliga mössan som var sen urminnes tiden. Och därför har vi rätt att bära mössor på våra huvud inomhus. Ja, om du systematiserar en trosuppfattning, visst. Ja, men en religion, vad är en religion? Vi börjar här. Vad är en religion? Det är en tro om livet och en livsåskådning och se på saker på livet. Om du tror att mössan är andeväsendet som i all energi samlas i hatten och att det är det som vägleder en till framtida lycka och evigt liv. Ja, det är så absurt där. Då kan du säga att ja, det är religion, men då måste du ha anhängare, du måste ha en organiserad religion. Då. Nej, det räcker med några stycken bara. Ja. En ledare, en som följer. Ja. Ja, exakt. Du behöver inte ens vara två heller. Så den här är jättediffus. Men sen finns det i Sverige till exempel vissa samfund som är erkända av staten och inte, typ när man ska ha en vigsel. För då måste du bli erkänd av staten då, till exempel. Mössreligionen kan inte de kan inte viga folk då med vad heter det, olika mindre baskrar och någon särskild vad heter det, fjäder på när de gifter sig. För då måste de bli erkända av svenska staten för att då få viga människor. Så det är väl där man drar gränsen mellan vad som är den egna religionen. Eller hur? Det har du rätt till. Egen religion. Behöver bara vara en person.
Och vad som är officiellt då. Men då är då frågan där sig social. Ja, jag skulle tycka det var roligt om man provar såna här saker mot mig. Men andra kanske inte skulle uppskatta det lika mycket. Nu har jag jättelite att tänka på här. Ni kan lägga upp mössreligionen. För övrigt är det en väldigt absurd diskussion med keps och mössa. Det tror jag inte. Jag kom på det nu alldeles nu. Och jag kom på det tack vare dig. Ja, i alla fall. Var och en har rätt till åsiktsfrihet och yttrandefrihet. Man måste få ta in idéer, sprida kunskap och sådana saker. Ja. Det här ser ju emot sig själv. Alltså det finns det är så yttrandefrihet jag vill få tänka andra människor. Nej. Alltså det är ju våra här finns det ju en jättestor konfliktdimension. Vilket var jättebra att uppmärksamma den. I Sverige så har vi ju begränsningar i yttrandefriheten. I USA är det inte lika begränsat. Ja. Mm. Ja. Är det yttrandefriheten? Det är ju, om du säger till mig att du tycker att jag är ful, då är det en åsikt. Men om du säger din fula, dumma, jävla någonting, va? Då blir det en kränkning. Om man säger jag tycker framför man ska säga någonting. Ja, så länge inte de orden du säger bakom är officiellt stämplade som vad heter det, hets mot folkgrupp eller andra kränkande sammanhang. Det är ja. Det, ja. Men om du skulle prata med en kompis om att Jon är jättefulan, då blir det ärekränkning helt plötsligt. Om jag säger jag tycker det. Nej, då är det tveksamt, då är gränslande. Men grejen är så då om jag säger så här. Om jag skulle säga så här. Jon är en tattare. Ja. Då är det på något sätt så här. Det är helt som att folk upp det. Nej, ja, okej, men det är ändå vad heter det? Förtal. Ja. För tattare är ja. Jag tycker att han beter sig som en tattare. Ja. Jo, eftersom ordet tattare är hets mot folkgrupp. Eftersom det är ett nedvärderande ord på kring. Nej. Det kommer från tatarbefolkningen. Vilket är kringresande människor. Så det är samma som att säga zigenare också. Hets mot folkgrupp. Ja. Nej, men jag tycker att du är med. Ja, fråga på. Det vill jag gärna ut. Min åsikt är att ni är väldigt smarta som kommer med sådana frågor för att påstående. Men hörni, nu gör vi så här. Jag ska låta er diskutera här fritt för det är sådana smarta inlägg, men jag ska bara ta resterade rättigheter först för annars blir det inte systematik här. Artikel 19. Kina bryter mot det här. Artikel 19. Hur? Genom att de censurerar Google mycket. Vad gjorde de så? De censurerar Google-sökningar och Google. Ja, en censur är att du blockerar viss information på Google. Förut när man sökte på Himmelska fridens torg. Förut när man skrev och sökte på Himmelska fridens torg. Då fick man inte fram några träffar. Och Himmelska fridens torg, det var ju den här när det var på gång att bli revolution i Kina mot kommuniststyre i början av 90-talet. Ni kommer ihåg, det finns en berömd bild när den som står framför stridsvagnar. Och så försöker stridsvagnarna svänga förbi så här. Jag ska visa om ni inte har sett det i framtiden. Men det är i alla fall borta mycket. Därför att det Kina är rädd för att människor ska störta deras samhällsordning, vilket inte är demokratiskt då. Och skulle man göra det i Kina, det finns legitim oro, vet ni varför? Därför att Ryssland, när de övergick från kommunism till en form av demokrati som inte var det, då rörde det strax över 100 miljoner människor. Men nu rör det ju 1,5 miljard. Förstå vilket kaos det kan bli i samhället. Det kan alltså bli det kan bli enorma konsekvenser. Men naturligtvis så måste man ju få en demokrati. Det är ju mänskliga rättigheter. Det finns olika perspektiv. Var en har rätt till frihet i frågan fredliga mötena. Så vi får ha möten hur vi vill. Mössarnas årsmöte liksom.
Ingen får tvingas tillhöra en sammanslutning, så jag kan säga att jag vill inte vara med i mössorna utan annat. Vet att i Sverige fanns det faktiskt två partier som hette mössorna och hattar. Ja, det blev bra. Ja, bra. Ja. Är inte skolan någon form av sammanslutning? Nej, eftersom skolan, och det här är jätteviktigt, och det här har jag tagit strid för också, och inte blivit omtyckt. Skolan är enligt skollagen icke-konfessionell. Vi ska bara behandla kunskapsstoff. Inga åsikter. Alltså vi ska inte betygsätta åsikter. Vi ska inte betygsätta saker. Eller säga att någon måste göra emot sin religion på andra sätt. Va? Skolan ska vara helt värdeneutral. Och på det sättet är det ingen sammanslutning annat än din rätt till utbildning. Alltså din rätt att få information för bildande uppfattning om livet. Det ska försöket ska vara värdeneutral. Ibland du misslyckas det. Var och en har rätt att delta i sitt lands styre. Alltså att bli vald till riksdagen eller vad heter det, rösta någon till riksdagen. Var och en har rätt till lika tillträde till offentlig tjänst i sitt land. Alltså att man kan få offentliga tjänster och söka sådana. Folkets vilja ska utgöra grundvalen för statsmakternas myndighet. Alltså vad vi vill som folk ska också motsvara hur vi styr landet. Så då är det så nu och just nu att 15% av befolkningen vill ha sverigedemokratisk inverkan. Ja, 13 då. 15 är i Sundsvall. Ja, i Sundsvall är 15. Var och en har rätt till egenskap och samhällsmedlem, rätt till social trygghet. På olika sätt. Så att man har välfärdsstater, det är liksom mänskliga rättigheter mycket. Var och en har rätt till arbete, fritt val och sysselsättning, rättvisa och tillfredsställande arbetsförhållanden. Skydd mot arbetslöshet. Det här innebär inte att du har rätt till arbete på det sättet. Det innebär att stater måste göra allt vad de kan för att skapa sysselsättningsmöjligheter via företagande och så. Och via ekonomisk styrning för befolkningen. Alltså, stater kan inte bara säga att nu skiter vi allt. De måste, enligt det här, och det står i svenska grundlagen att staten måste göra allt i sin makt för att skapa sysselsättning till sin befolkning. Och varför det här står, det är för att man inte vill ha situationer där man har 20-30-40% arbetslöshet. För då blir det extremism och konflikt och lidande, död, krig. Som man sett i alla tider liksom. Så att, jag frågar, vet du hur stor arbetslöshet är i Sverige? Ja, jag har för mig att den officiella siffran ligger på 8-9%. Men då skiljer det sig mellan befolkningen. Av de som får jobba. Man, ja. Men ungdomar har väl runt upp till 20. Det beror på hur man räknar vad som är. Man har olika mått på arbetslöshet, om vi säger så. Om det är åtgärder, studera eller annat. Så att, det kan vi också prata om här. Var och en har rätt att ha lika lön för lika arbete. Det bryts mot varenda del av hela världen. Och man ska kunna försörja sig själv och sin familj med den lön man får. Så det finns vissa minimilöner man ska ha. Man har rätt att bilda föreningar för att tillvarata sina intressen. Man har rätt att vila och fritid. Begränsning av arbetstiden samt regelbunden betald ledighet. Var och en har rätt till levnadsstandard tillräckligt för att ha hälsa då och inte bli sjuk liksom, på olika sätt. Mödrar och barn är berättade omvårdnad och hjälp. Alla barn ska åtnjuta samma sociala skydd vare sig födda inom eller utom äktenskapet. Vilket Sverige mycket bröt mot förut. Det är bara de senaste 30 åren som man har haft ordentligt på det här. Det var ju någon gång på 70-talet då särkullsbarn hade samma arvsrätt som gemensam var. Men det kommer vi komma till sen. Synd att ni inte läst privatjuridiken. Kommer fördjupa oss med det. Var och en har rätt till utbildning, vilket ni får nu. Den ska vara kostnadsfri på grundläggande stadierna. Nu kommer man faktiskt att försöka göra gymnasieskolan obligatorisk. Med den nya, nya regeringen. Utbildningen ska syfta till att man ska kunna utvecklas och självförverkliga sig. Var och en har rätt att delta i samhällskulturella liv. Och var och en har rätt till skydd för ideella och materiella intressen som rör till konstnärliga och ideella verk. Det här bryter var alla mot hela tiden. Piratkopiering. Ja. Ja. Om de får in det där att det ska gymnasiet typ nästa år, säger vi. Mm.
Och så är det några det året som har valt att inte gå i gymnasiet. Och så har det typ redan gått ett år. Kommer de bli tvingade då om de inte är 18 att sätta sig i gymnasiet? Det beror på hur reformen kommer att se ut. Det kan jag inte svara på. Bra frågor. Jag är nöjd över er, för ni har väldigt bra frågor. Jag är nöjd. Behåll alla tankarna, för det visar på att det ni vill någonstans. Den sista här då. Vi alla bryter mot det där på ett eller annat sätt. Pratkopiering på nätet och spel och filmer och grejer. Det bryter ju mot den här rätten till att skydda sin upphovsrätt liksom. Var och en har rätt till socialt och internationellt system där rättigheter förverkligas. Då är det FN ska vara det. Var och en har plikter mot samhället. Ni har inte bara rättigheter också. Ni har plikter mot samhället, vilket är den fria och fullständiga utvecklingen av hans eller hennes personlighet ensam är möjligt. Det finns vissa plikter som man har, som man säger här med kapitel 29 för enkelhetens skull. Till exempel att förut, då hade jag en plikt mot Sverige att infinna mig till mönstringen och med totalförsvarsplikt, vilket stod i regeringsformen grundlagsstadgad. Om jag inte skulle göra det så skulle jag hamna i fängelse över den tiden. Men jag var ju duktig och lydig, så jag rättade mig in i ledet och gjorde min lump liksom, som det hette, lumpen då. Sen försvann det här och nu är man på gång och får igen. Det är en typ av plikt man har. Ni har ju, hade ju nu skolplikt. Nu kanske ni får förlängd skolplikt då med den här reformen. Men skolplikten var ju obligatorisk skola, så har ni plikt att gå i skolan. Alltså ni måste gå i grundskolan. Det är en skyldighet ni har gentemot staten. Det finns vissa sådana andra skyldigheter som man har då. Och det är det artikel 29 säger, att det finns sånt som varje land kan bestämma över, sådana här normala grejer. Och sista artikeln. Ingenting i denna förklaring får tolkas som att det innebär en rätt för en stat eller en grupp eller en enskild person att ägna sig åt verksamhet eller att utföra en handling som syftar till att om inte göra någon av de rättigheter och frihet som man ger sig förklaring. Alltså, du kan inte använda de mänskliga rättigheterna för att rättfärdiga ditt försök att få bort de mänskliga rättigheterna. Genom att du får fritt sammankomst, söka information, sprida propaganda, yttrandefrihet, sysselsättning. Du får inte använda alla rättigheterna för att försöka ta bort de här rättigheterna. Det är sista rättigheten säger så. Är ni med? Ungefär som Hitler gjorde. Han kom ju till makten och sa fred, arbete och välstånd för alla. Kom till makten demokratisk väg. Efter han kom till makten så iscensatte han en riksdagsbrand i början av 1934. Och med riksdagsbranden sa han att ja, det är kommunistiska terrorister som gjort det. Nu måste vi undantagstillstånd i samhället och avskaffa demokratin. Och då gjorde han det. Men man skrev väl under att man ville vara med, eller att man är med på det här? Ja. Ja, men man fick väl inte vara med, man får väl inte vara med i FN eller EU eller att man inte skrev under? Nej, precis. Alla FNs medlemsstater är ådalagda att gå med på den här. Hur många länder är det med? Ja, det är nästan alla världens länder. Hur många länder? Runt strax under 300 länder, beroende på vissa stater, hur man officiellt räknar som stater eller inte. Vissa länder är ju inte erkända, fast de vill ju bli det själv liksom. Skottland höll ju på att bli en egen självständigt land nu då. Det är ju ett land va, som ingår i union, men höll på att bli självständigt. Men Katalonien är ju inte ett land, men de vill ju bli ett land till exempel. Sen vill ju Jämtland också bli en egen republik, men en annan sak. Så.